Visste du att ett vin kan smaka och dofta skumbanan? Jo då, det kan det absolut göra. Inte alla viner, naturligtvis. Det handlar framförallt om vita viner. Och I synnerhet vita viner från norra Italien och då gärna gjord på en druva som heter Pinot Grigio. Pinot Grigio det är en norditaliensk specialitet. Den heter ju Pinot Gris runt om i övriga världen. Men här gör man ett, ett väldigt speciellt, spännande vin som i Sverige är ganska okänt. Men det är ett kul vin och det funkar väldigt bra till fisk. Till den typen av rätter. Lite lättare, enklare rätter. Man ska samtidigt vara medveten om att det görs i olika stilar. Så att man får vad man betalar för helt enkelt. Det här med skumbanan som man då känner i Pinogri. Det är ju extra kul för oss i Sverige eftersom vi alla har en relation till skumbanan. Någon gång har vi käkat det förmodligen när vi var lite Yngre. Det här är ju ett smågodis då som är mäkta populärt bland oss i, i Sverige. Men det är samtidigt en ganska distinkt doft och också en distinkt smak. Den är ju lite sötaktig. Den drar lite åt det tropiska. Alltså vanliga bananer helt enkelt. Möjligen lite övermogna bananer. Var doften så att säga, och smaken kommer ifrån det vet vi faktiskt inte riktigt. Men vi känner igen den oftare i ett Pinot Grigio-vin än i många andra viner. Sen kan vi också hitta eh, både smak och doft i, i andra vita viner som en fatlagrad Chardonnay till exempel eller en Pinot Blanc från Alsace. Så att, eh, troligen är det en kombination som gör att vi upplever lever skumbanan i både doft och smak. Och då kan det kan vara framförallt druva, det kan vara klimatologiska förutsättningar och det kan vara om vinet har legat lite på ekfat där man får en liten sötaktig ton. Jag kommer ihåg en gång när jag var i just norra Italien. Jag var på vinresa. Jag hade besökt ett antal vingårdar. Jag var egentligen där för en stor provning. Och då skulle vi prova massor av framförallt vita viner. Och då provade vi också naturligtvis väldigt många Pinot Grigio som de var väldigt stolta över då, i, i norra Italien. Och jag satt och provade ett flertal viner. Bredvid mig hade jag en italiensk kollega. En gammal vän som jag har lärt känna då under mina år som vinskribent, vinjournalist. Och jag satt och doftade, och till slut så kom jag på... Det här är nu kanske tio år sedan, så kom jag på vad det här vinet doftade, och då tänkte jag just på den här skumbananen. så började Jag samspråka med min italienska vän Walter och sa att det här är en väldigt, väldigt typisk svensk doft. Han blev lite förvånad. Så här, vad, vad menar du? Jo, men det, är, det är ett godis som vi har i Sverige. Så försökte jag förklara för honom. och Då slog det mig genast. Hur säger man skumbanan? på ett annat språk. Jag försökte naturligtvis med Foam Banana. Han fattade ingenting. Jag försökte på spanska med Espomade Plata. Men det resulterade i bara att han tyckte att nej, du kanske kan ta en paus från provandet och återkomma lite. Men skumbanan var det. Skumbanan var det. här är ett norditalienskt vin på just Pinot Grigio. och Det blir ganska uppenbart ganska omgående att vi hittar den här sötaktiga, lite vanilina karaktären. och Sen så finns det då till slut en liten som är den, den är lite kul. Man blir nästan lite glad när man hittar den. Och när man hittar den då vet man att ja, det kan nog vara en Pinot Grigio från, från norra, norra Italien. Och även i smaken så återkommer det här sötaktiga. Den här fina, fina tropiska karaktären. Lite vanilj möjligen, lite fruktsötma och så i längden så känns det som att det blir en fin, fin skumbanan ton. Eh, nu är det ju kanske inte alla som trots allt känner igen den här. Så att då är mitt tips att man går förbi en godisaffär och så plockar man på sig några skumbananer. Och så doftar man på och så smakar. man och Då kommer man känna igen det. Eh, Pinot grigio är alltså Pinot gris i övriga världen. Det är en Alsace-druva. Den är hemskt stor i Alsace, alltså i norra Frankrike. Men den odlas också runt om i övriga världen. Eh, vi hittar framför allt då fantastiska odlingar i Nya Zeeland där man har så att säga tagit den här till sitt hjärta. Man kan göra flera olika varianter. Man kan göra torra viner på den. Man kan göra halvtorr, halvsöta och som väldigt, väldigt söta. Men så har man då i just av Nya Zeeland, ska jag säga kommit på en variant som man kallar för off-dry. Den är inte torr, den är inte halvtorr, utan den ligger någonstans däremellan. Jag var nyligen i Nya Zeeland, provade en hel del viner och alla skulle visa då sitt senaste vin, vilket ofta var då en Pinogri för där kallar man den Pinogri. Då doftade jag på den och då kom den här skumbananstonen eh, återigen, vilket var väldigt, väldigt spännande. Eh, vad ska vi ha för mat till en Pinot Grigio eller en Pinogri? Ja, eh, det beror alldeles på vad det är för typ. Eh, vi har ju då den torra, som sagt. och Då gäller det att man har något torrt, gärna med lite högre syra som matchar torrheten i vinet. Men eftersom många Pinogri eller Pinot Grigio viner har en liten liten sötma ska man tänka på att kombinera det mot en maträtt. Och Då tycker jag att det asiatiska köket fungerar fantastiskt bra. Just för att man möter upp sötman i den asiatiska maten mot sötman i vinet. Och då är det ju så att om man har ett litet sötaktigt vin mot sötaktig mat då dämpar man den här sötman och då blir det hela fräscht istället. Skumbanan alltså, även i vin, även i doft och i smak. Gärna i en Pinot Grigio från norra Italien. Så nu vet du det.